i detta vlogg igen. Jag har precis badat precis poolen. Jag har pool här om nämligen. Den är där. Det är grillen. Jag lägger bakom grillen. Jag har spadat. Säger att jag tänkte prata med er lite grann. Säger att nu är det sista veckan. Nu är den här veckan. Och Tindra tar slunten nu på fredag. Och det är därför jag lägger här solar egentligen. För att jag ska få färg på mig. Så här brun färg. För att jag ska fira henne faktiskt på fredag. För det är så att hon tar studenten nämligen nu. Och hon kommer att springa ut vid klockan 3. Så jag tänkte ta upp redan nu med er här. Att om ni vill se en till studentvlogg. Så är det här just nu. Om ni vill se en grillvlogg. Det är jag, Tindra och min samklubb. Eller samklubben som jag har. Är här. Och grillar, så skriv i kommentarsfältet precis under mig här. Om ni vill se en sån vlogg. Grillvlogg. Och om ni vill se ytterligare en matlagningsvlogg. Så kommer det nästa video snart. Inte än riktigt, men snart. Och så kommer jag också att tipsa er också om att äta ryggbiff som jag åt igår. Just nu så ligger jag på att ha någon som ni ser. Precis nu. Men jag har på min matdräkt faktiskt. Det är därför jag är blöt. Men. Så här är det att. Om ni vill se en vlogg där jag och Tindra pratar om. Antingen. Om mobbning och sånt. Eller tillbakablickar. Eller så om ni vill se en vlogg där jag och Tindra testar. Grillmat och valmat och sådär. Eller om ni vill se en challenge där hela familjen är med. Jag har antingen Team Cam Challenge som Felicia Bergström och Fab Freddy har gjort. Eller Smoothie Challenge som vi inte har gjort innan. Och sen är det en mat challenge som Bia har gjort på sin YouTube. Och sen kommer, om ni vill se en vlogg där jag Ludvig är med, om man vill såklart, om man vill vara med, kommer jag och Ludvig göra en till bodyvlogg som jag gör nu bland annat. Och sen kommer vi kanske göra en test där vi testar godis, jag och han, och Tindra faktiskt. Som jag sa innan så är det studerat nu på fredag, jag ska dit faktiskt och fira Tindra. Och sen så ska Tindra komma till mig på måndagen till jobbet för första gången. Så om ni vill se mer vloggar härnäst så kommer jag nästa video snart. Så ni vloggar nu såklart. Så blir det imorgon, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Och sen måndag, tisdag, ja, samma sak igen, måndag, tisdag, torsdag, fredag och söndag igen. Om ni vill se mer vloggar så kommer det här näst. Så håll ut. Och just nu så har vi spartat precis som ni ser att det är blöt. Om ni vill se en till bodyvlogg eller om ni vill se en vlogg där jag dansar. Antingen dansband som min kompis Kevin Björkman tipsade mig om. Eller så kommer jag göra en egen vlogg där jag dansar. Bugg. Och lär er bugga. Hur man gör egentligen. Kommer göra framför vloggkameran kanske. Vi får se. Men om ni vill se en buggvlogg. Eller antingen challenge med sådana här bullar alltså, utan att lika sig runt munnen, det kommer bli svårt. Och sen kanske vi gör en vlogg där jag och Tindra, kanske inte säkert om vi gör det, men kanske gör en vlogg där vi testar nya glassar. Eller testar vi
Beanball Challenge. Vi får se helt enkelt. Men om ni vill se en till vlogg så kommer det här näst. Så glöm inte prenumerera, glöm inte det. Om ni vill se den här videon så kommer den att läggas upp snart. Om några minuter. Så om håll ut. Om ni ser en till badvlogg så skriv i kommentarerna under mig här. Så ses vi i en video. Ha en jättebra helg nu och ha en riktigt härlig sommar. Så önskar jag och Tindra er en skön sommar. Så ses vi i nästa video nästa gång. Och vi ses snart efter min matlagning. Men glöm aldrig att jag älskar er. Glöm det. Ha en fantastisk vecka nu. Och njut av solen och värmen. Så ses vi i nästa video. Ha så gött nu. Bye.